Welcome to the dead, man. Ja, jag tänker inte sjunga hela den låten. Mest för att jag inte kan sjunga och andra anledningar. Men jag har i alla fall hoppat med en party i Dead Mines. Och jag hade tänkt att ta tillfället i akt att snacka lite om den saken. Men först så ska vi se till att buffa partyt. Se till att alla har sina buffs. Inklusive jag själv. Och sen så Inner Fire. Sådär, och så nu har vi ingen mana kvar till att hela gången. Jippie. Willow Braces of Healing, vad har vi nu? De där kan vi nog behöva. Alltså det står ju till och med healing på dem, så att det är inte så att folk kan gnälla över att jag klickar ned på dem. Det är bokstavligen plus 4 healing spells på dem där. Ja, de hoppade ner. Jag använder som sagt Healbot, så att, eller inte som sagt, jag hade inte sagt ett ord om det. Vi ska också se till att försöka få några avancerade bandanas, men tanken är i alla fall att vi ska, oj, här kan det lite mera. Tanken är i alla fall att vi så långt som möjligt ska använda Review och motsvarande 12 nummer för att hindra att det blir Shadow 1. Det är inte bättre än det jag har nu, så det är Greed. Halva grejen med Vanilla är nämligen att mana. Det finns inte så många sätt för dig att förstärka dina healing spells på. Så mana blir en ännu mer starkare resurs. Det är väldigt intressant att spela healer i Classic av den anledningen. Det här är första gången jag healar en Classic Dungeon på över 10 år. Jag är lite rädd för hur resultatet kommer bli om det ska vara sådan, men... It's too far away. Jag får se vart är... Han var så den långt där uppe. Eller vad? Ja, det var han. Ser till att han får lite heals också. Och som sagt, man måste tänka på Agnes också. Den förbannade Agon. Se, du har en... Du hade antagligen en Wait Stab, Greed Plan. Jag är en Enchanter, så att Greed får vara det vi kör på. Ja, vad fan då? Vad ägnar sig det här folket? Jag vet inte riktigt varför de har pullat hela jävla instansen. Jag får vara beredd med det som jag säger här alltså. Alltså, är det så som du tänker eller vad är det som sker? Vi lyckas få iväg en review till honom i alla fall. Jag vet inte om det här är personer som vet om att man inte kan göra det här Classic. Så kan jag få den, tack. Så. Så. Det börjar bra. Eller hur? Alltså att Lexer. A more powerful spell is already active. Det är antagligen buffen från Arcane Intellect i alla fall. Okej, jag kom ihåg fel. Jag trodde att det var där borta med tiden. Nej, här är ingången. Bra.
Alltså det här med att hitta instanser har ju helt blivit väldigt mycket mer relevant också. För er som inte är bekanta med tidigare Deadmind så vi har inte ens kommit in i själva instanserna, utan vi är helt enkelt i entréhallen så att säga. Och alltså vi har inte mycket mana alltså. Jag ska se till att jag har Renew Rank 1 redo också så att så att jag kan för saken är att mina healing spells kan bli mer kraftfulla. Hoppar vi in. Fan, det här kommer... Jag har inte varit i den gamla Deadmines på evigheten. Och min party är inte här. Jag vet inte om de inte har laddat det där. Bra. Alright, så jag skulle i behöva en till Blessing of Wisdom, men... Okej, där har vi en. Där har vi en tank. Just det, du ska också få. Oh god. Jag tror inte han vet. Lite oro över den där pullen, men som tur var majoriteten av det som pullades majoriteten var inte links, så då är det lite mer okej, men jag kommer rent personligen vara tvungen att komma ihåg och dricka ofta. Bra, då fick vi en it's too far away. Day. Out of range. That's still recharging. De tur där har vi två warriors. Och förhoppningsvis så kommer en av dem dra lite uppmärksamhet till sig. Men hittills så snackar vi om att det finns potential för fullständig katastrof här. Det verkar inte som att någon här verkar tänka på att... Jag lovar att de så. Yes. För er som inte ser omedelbart vad det är de gör för fel här, så är det så att de markerar inte vem vi ska anfalla först, vilket är jätteviktigt. De markerar inte för crowd control eller sheep. Vilket också är jätteviktigt. Och marks are really not that much needed. Nej. Jag håller inte med, men vi får se vad hur det går. Men det här var första rummet. Första rummet i Deadmines. Designerad main assist för det. Jag tror inte att han kommer göra det, men... Som ni märker är... Jämfört med retail så är takten här betydligt långsammare. Jag kommer i alla fall ihåg de värsta delarna av att tanka i The Burning Crusade, och det var tillräckligt för att jag skulle späcka healer i Classic. Jag vill inte tanka i
den här settingen och jag vill inte levela en warrior i den här settingen. Dessutom misstänkte jag att jag bara skulle irritera alla genom att försöka köra liksom gamla hederliga classic-metoder så att jag skulle fördela mål och allting sånt hela tiden. Jag vet att warriors generellt sett inte gillar att få den där skölden och anledningen till det är faktiskt rätt vettig. Det är därför att de inte, deras rage generation, det vill säga det de använder för att få sina abilities, blir fullständigt stumpad av om de inte får ta skada. Och där skölden hindrar dem från att ta skada överhuvudtaget. Så. Ja. Vi fortsätter. Vi får i alla fall rätt hyfsad experience på det här. Första bossen lär inte ge oss några problem. Alltså, wipar vi första bossen, då vet inte jag hur jag vill reagera. Bra, det målar jag som en shout nere. Perfekt. Och så ska jag till... NEJ! Van Cleef pay big for your heads. Spring! Dörren stängdes inte i alla fall, men jag vet inte riktigt vad Hansen gjorde där. Som sagt, så länge dörren inte stängdes så är jag nöjd. It's too far away. Och du har blivit stannad, så ska vi se till att du får lite mer healing på dig. I need to get closer. It's too far away. Lite renews på DPSen. Jag har bara två punkter i shadow, resten är holy. Och jag kan redan nu säga att jag skulle väldigt gärna vilja ha lite mer holy faktiskt. Här har vi liksom the epic loot. En tvåhandshammare är vad han släpper. Den är dessutom vit, level 15. Alltså, det här är inte världens bästa loot direkt. Men det är också väldigt talande för vad ni kan vänta oss här inne. Om ni tittar här också så märker ni också att det finns inte direkt några kartor över dungeon. Så man vet inte riktigt allt vad man ska gå. Classic har valt att verkligen visa sig från sin bästa sida på den punkten. Sen att dungeons generellt brukar vara väldigt enkla att hitta i, det är en annan sak. Mitt syfte med att hoppa in hit är att jag vill ha staff på Westfall. Staff of Westfall som du får av en quest för att döda Van Cleef är, alltså, det går inte att säga riktigt exakt hur bra upgrade det är, men det är en av de första blåa items man kan få. Den är riktigt jäkla trevlig. Jag vet inte om han är den sortens tank som gillar eller tackar nej till Holy Shield, om vi får se. Oh, patrull bakom. Just det här hade jag faktiskt glömt bort. Det kan komma patruller. De här patrullerna kan dessutom komma precis som man absolut inte vill att de skulle upp. Och oftast, eftersom healen står långt bak, så är det healen de börjar banka på. I det här fallet verkar det också som att vi är helt okej ute. Alltså, Deadmines är en väldigt förlåtande instans. Så jag är inte den som är över den. Och givetvis, när ingenting annat... om ingenting annat så... vi fick inte någon rare. Vi behöver två stycken till Silk Bandana. Det fick vi en där, så...
ska bara kolla om det fanns någonting olotat här ute. Nej, det fanns inte. Vill vi leka Shadow Priest för ett tag så kan vi alltid slänga ner lite Burnish Cloak vi har via vätten, så vi kör gå hit på den. Ut lite. Jag inte sådär jättebra att kommentera mina dungeons heller, men i det här fallet så hade jag tänkt att göra ett undantag för det. Mest bara köra mina reflektioner. Hittills tycker jag väldigt bra om Classic Mercury. Jag tycker det är en väldigt annan upplevelse än World of Warcraft som det är på retail. Och anledningen till det är väldigt mycket för att sakerna du gör här är svårare. Du känner att allt du gör har mindre betydelse i den stora världen. Så det fantastiska blir ju att du kan göra fullständigt skitgöra. Och det skitgöra blir till slut liksom, du börjar med absolut skitgöra arbete. Det finns inte i läppningen upplevelsen i kraft längre. Utan allt du har där, det är liksom bara: ja, ah, nu ska du göra det här jätteviktiga och vara huvudpersonen. Ja, ah, nu ska du göra det här viktiga och vara jättehuvudpersonen. Det blir lite tråkigt. Alltså, Stormwind är ett jättebra exempel på... Upps. Stormwind är ett jättebra exempel på när man helt enkelt åker på någonting så. Liksom, du går till den lokala vakthavande befälet och säger att någon har rapporterat in att Murlocs är ett problem. Vad gör de? Inte ett skit. De säger, ja, men då, om du tycker att det är ett problem så får du kolla upp det. Det är vad de säger. Och det finns ju jäkla mycket av den sorten i Warcraft Classic. Det finns liksom... Det finns så jävla mycket roligt som handlar om att bara, nej men nu är det någon som har köpt dina tjänster för att du ska göra att du går och döda någon annans pris, vad gris liksom. Jag ligger dåligt till med banan här, jag hann aldrig lika klart men de blev klara. De fullständigt hoppade på goblinsarna här. Alltså hjälper inte jag riktigt hela grejen med att... Jag ska ta den där renewen räcker ett litet slag i alla fall. Men som sagt, hittills har jag i alla fall ingen dött, så jag är rätt nöjd. Och jag har inte fått höra någon bull i slutet. Jag har inte hört något bull om att det är någon tanke eller om sånt. Det finns säkert folk som drar till sig för mycket uppmärksamhet och allting sånt. Men se, buff, aktiv, buff, aktiv, buff, aktiv, buff, aktiv. Bra. Alla som buffar är aktiva. Vi kan lika gärna slänga upp lite Shadowbringer Pain. Mer dom. Det finns tydligen en chest här någonstans, kan det gärna rolla.
ödet var inte mer, alltså vi fick 15. Så fick 6. Det var i alla fall någon som rollade värre än mig, så. Det är i alla fall ett rätt tacksamt gäng att hila, som alltid något på den punkten. Alltså är det någonting som jag behöver lära mig, så är det att inte överhila allt. För jag har liksom vant mig, jag har fått den flexen från retail. Att så fort jag healar, då är det någon som pullar 50-11 av rummet, och så behöver man överhila som fan några sekunder. Okej, nu får vi se om vi kan fixa bossen eller inte. Det vill säga utan adds. Han har en add där. Vi borde klara oss på det här. Hoppas igen. Bra. Engagerad. Nej. Lite mer wands medan ingen faktiskt är överhealing. Taskmaster Axe kör vi greed på. Fin blå där. Och där var det någon som fick en quest item för att... Det finns... Vi backar upp. Vi ska till att sätta en renew på Varian. It's too far away.
Där ja, då är vi glada. Ser vi till att dricka medan vi kan. Vi plockar på oss. Sådär ja. Oh god, inkommande. Massor av inkommande. Med att vi en sån här låg level har två melee DPS, det är inte riktigt som att en av dem är tank, utan det är liksom båda drar på sig uppmärksamheten. Det är riktigt. It's too far away. Lite. Nej, det är ju inte alls där man har Taskmaster. Tänker du vad en bra idé att gå med oss. Om du är så borde han dö relativt fort. Så där. It's too far away. I'm out of range. I need to get closer. It's too far away. Än så länge går allt bra. Har lite saker kvar. Vi ska ner till Foe Reaper också, vill jag minnas. Jag vet inte om det är, kan det är Foe Reaper eller om det är någonting annat. Jag kommer bara ihåg den nya Deadmines. Så. Det är dags att se över buffarna. Så vi kan ta en sip. Så då är alla buffar utom min egen fixade. Men det, jag har gott om vätska och allt där. Fan också. Så, då kör vi det. Jag får helt enkelt hänga på det där gänget. Är Warlocken AFK eller vad händer? Och så ska jag bara fixa min egen buff. Vänta. Alltså i taktik så har vi ju typ tankar här. Delade upp sig mellan varsin mobb där. Med tanke på att en av dem ska vara DCS så vet jag inte hur
förtjust jag är i den idén. Jag ska read på dem, jag behöver dem faktiskt. Här borde Sasur Zayl vill ha den där sen. Nej, jag kan dricka ett tag till. Så. Nu kör vi lite mer healing på det här gänget. Så ska vi också ta en titt på Lindeklaus. Vi har tillräckligt med dämpor. Som sagt, takten i dungeons i Vanilla är betydligt lägre. Men hittills verkar vi inte ha en matten över huvudet i alla fall. Dessutom så finns det också i Classic någonting som nästan helt saknas i moderna WoW. Och det är förmågan att bli boostad. Det är när en väldigt hög level karaktär hänger med ett party. Och oftast så kan den då i princip döda i princip allting. Oftast med ett eller två skott. Och dessutom inte ta specifik skada. Boostar var jättepopulära, framförallt mellan olika guildies. Av uppenbara skäl. Och ofta så handlar det då om att få gear, därför att experience fick man nästan ingenting alls. Och det är väl sant. Jag vet att jag alternerar lite mellan healbot och vanliga heals här. Just nu så använder jag mest till bara för att fördela mina renews. It's too far away and out of range. Det är enklare för mig att helt enkelt bara klicka och sen. It's too far away. Mata på om det skulle behövas. It's too far away. Väldigt mycket bracers som gruppar här faktiskt. Kommer behöva ta en sup efter det här. Kall sup. I'm out of range. It's too far away. Så, då dricker vi. Och inser att tanken redan har börjat. Dra på sig fiendens vrede. Det är sig inga problem. Vi är inte i combat. Det kan bli ett problem när vi kan sluta dricka. Att fylla upp den här. Kämpat.
där kommer några till. Mer dots, mer dots, mer dots. It's too far away. Han tänkte bara öppna den. Tydligen inte rolla den här gången. Han bara plockade på sig allt tydligen. Visserligen är det mycket av det bind on the quit, men ändå. Jag är också rätt fine. Stamina och spirit känns bättre än stamina och intellect. Alltså som priest så ska jag stacka spirit, inte intellect. Det är inte battle for Azeroth här. Vänta ett litet tag. Oh, sweet. En av mina favorit-youtubers har lagt upp en video. I like. I approve. Jag kan titta på lite senare. It's too far away. Här ett tag. Vi tar oss tillbaka lite. Och inväntar. Har visst en mjölk, men mjölk kostar pengar. Har man en mage kostar inte det pengar. Utan en mage kan fram till utom inte, vilket gör mages mycket bra. Man kan dessutom, vilket är jättetrevligt, använda sina färdigheter som teleporterar. Så det är nog jättetrevligt. Så den är lätt att hjälpa nu. Sådär ja. Ja men alltså, hittills så går det här Deadmines-rundan betydligt mycket bättre än vad jag hade väntat mig. Jag hade väntat mig lite mer clusterfuck om jag ska vara helt ärlig. Jag hade väntat mig en massa retail boys som inte riktigt begrep sig på hur man agerade i en classic. Instans, men hittills ser jag faktiskt ingenting åt det hållet, utan snarare att det verkar gå rätt bra för oss. Men som sagt, det kanske kommer lite längre fram. Vi har ju trots allt två belis här. Eller så kanske bara det så att vi har tur helt enkelt.
Men sen så är det också så att mina minnen av Deadmines motsvarande, de är lite påverkade av Wrath of the Lich King motsvarande. Alltså just levelingen Wrath of the Lich King var väldigt konstigt, för då hade du utdaterade quester samtidigt som du hade nästan helt revampade klasser. Jag kommer ihåg skillnaden mellan The Protection Warrior i The Burning Crusade och Wrath of the Lich King. Alltså, jag kunde fortfarande spela den, men jag var tvungen att lära mig att jag från och med nu kunde hantera gruppen. Det var väldigt intressant faktiskt. Jag håller med. Skull är inte Polymark, men vi kör runt på det här. Så, vi sätter en Shadow Word på dig. Så att hon börjar ta rejält skador, så får vi också lite mer av Wand. Så där fick vi ytterligare en. Det här går ju alldeles utmärkt. Smelting Pants, som vi inte kan ha dessvärre. Vi sitter greed på dem. Det finns en del av mig som saknar tanking. Den saknaden är väldigt kortlivad, om jag ska vara ärlig. Så att alla här borde ha sina väldigt fina buffs kvar. Vilket innebär att vi har kommit ungefär halvvägs, lite beroende på det. Jag skulle säga mer än halvvägs. Faktiskt. Efter det här så ska jag till Red Ridge och sen till Duskwood, hade jag tänkt mig. Men som sagt, allt det kommer bli så mycket enklare om man bara har Staff of Westfall, eftersom Staff of Westfall mer eller mindre har mer stats än resten av... Ni ser ju här, 11 spirit och 5 intellekt. Det är bra stats för en stad. Ja, Portul kom den här gången framifrån. Vi har direkt att hantera den. Fires Task, ja, vi har bara Taskmatic kvar. Och The Fires Wizard har fått en Polymorph på sig. Trevligt, trevligt. Där, ja. Sätter vi oss ner och dricker, så låter vi dem vara lite frusna ett tag. Jag har en addon här som visar alla quests vi har, och det är intressant i hur många vi faktiskt kan göra i Kalimdor och Ratchet och allt det där. Just Ratchet skulle faktiskt kunna vara... Alltså, vi kan göra jättemycket i Ratchet. Det känns lite som att om vi kan ta oss ner dit så känns det som att det kan vara värt att göra lite quests där också innan Red Ridge. För Red Ridge går att göra upp i 20 någonstans. Se, vad är det för nivå till dem? Vi får se lite hur vi ser ut med levels efter det här. Det vore kul att fixa Stranglethorn flight points motsvarande i god tid, så att säga. Problemet är bara det att vi kommer dö rätt rejält bara genom att försöka. Så länge man hamnar på graveyard i Bury Bay så brukar det faktiskt vara helt okej. Det finns också några Defias, eller inte Defias, Westfall
quests kvar att tänka på som... I och för sig, de ligger nästan på vägen. Inte riktigt 100%, men de ligger på vägen, så att säga. Och då tänker jag mest på fyren. Om fyren ligger... Wetlands Westfall, just det. Fyren ligger här nere och då skulle man kanske kunna ta sig ner. Vi får se. Det finns ju inte sådär jättemånga flight points, så jag är inte van att vara Alliance Dragon. Nej, jag är van att vara Alliance Dragon. Nej. Så. Ser där. Som behöver slå sig downwards. It's too far away. Nej, men min tanke är att försöka få... Jag har redan gjort väldigt mycket i Lockdown. Så att Ratchet låter faktiskt som en inte helt dålig plats att questa på. It's too far away. Det, och det kan vara lite roligt att eventuellt hitta lite hordes i The Barons också. För det är i alla fall Stranglethorn Ratchet som båten går i. You there! Check out that noise! Så, kan jag sätta mig ner. Dricka lite. Ja, just det, ja, den förbannade tiden om man behövde byta till Battle Dance för att använda Charge. Jag saknar det inte, kan jag vara med. I alla fall rätt okej med XP på den här, så alltid något. Så, dags för en bio break. Då är vi tillbaka och kan informera gruppen om detta. Får se om de andra också valde att AFK-a lite. Möjligheten finns. Attack! Why does everyone automatically assume I know tailoring and cooking? Ja, det kan vi få. Cooking kan jag ju inte, men... It's too far away. Do you ever feel like you're not in charge of your own destiny? You're being controlled by an invisible hand? I can't wait till this quest is done and I can look for another Garibaldi artifact.
It's too far away. Mer dots, mer dots, mer dots. We need to get closer. Du får en Shadow Word som kanske får en like. Ah, Barry är inte klar. I need to get closer. Jag vet, det finns att säga om det, utan jag tänkte liksom att vi kör på det här. Lika bra att vi inte vet vad han har i sitt kaffe. Dingare. It's too far away. Det är dags för oss också. Händer det inte inne i instansen så händer det när vi lämnar den. Hela det här fartyget fyllt med en apparat ska vi också försöka noga och ta hand om. Som jag skriver i chatten, Classic SFK är verkligen min favoritinstans ever. Det, alltså, jag sprang den, jag vet inte hur många gånger jag sprang den på min Warrior när jag levlade honom i The Burning Crusade. Jag sprang den instansen jättemånga gånger. Jag tröttnade aldrig på. Alltså jag skojar inte, jag tröttnade aldrig på Shadow Fang Keep. Jag tycker inte lika bra om nya Shadow Fang Keep. Men det var liksom så enkelt och så klassiskt. Det handlade liksom bara om, här har du en borg, den är infekterad med en massa varulvar. Det behövde inte vara knepigare än så. Två intellect, två spirits. Frågan är om de är bättre. Den kan man inte. Ah, en annan person har sagt att de behöver dem, så vi kan faktiskt hjälpa dem. Han fick dessutom en ny roll på 93, så jag tror inte att vi hade lyckats. Det intressanta är hur många grupper som faktiskt verkar behöva DPS. Det där var jättemycket mitt fel. Vi tar en mana potion på det. En annan handstone också. Ja, de får se på blackguardarna. Jag har dessvärre väldigt bra, han hade en hellstone eller någonting. Så vi får hoppas på att vi får helt enkelt vänta och vi sätter lite en sån på honom och så en fan så resistade han bara det. Så du får en sköld, du får lite news. You landlubbers are tougher than I thought. I'll have to improvise. Det här kommer dessvärre inte breaka combat för mig, men jag hade glömt att han gjorde det här. Kanske är lite looping så länge. I need to get closer.
Så, då har du fått lite. Now you're making me angry. Yep. So far so good. It's too far away. Shall lesser heal to Sisu. I need to get closer. Och hoppas att han dör inte göra. It's too far away. Oh, otur. Kör en greed på den och så dricker vi lite mjölk. Då ska vi väl bara upp dit. I need to get closer. Och återigen, i Classic så ger Agility Dodge, så det är inte helt fel tänkt. Det är faktiskt en sån sak jag gillar med Classic, att vissa av gear kombinationerna kan modern kännas lite konstiga, men de har sin logik. Alltså jag kommer knappt ihåg den tiden då spell power och healing power var två helt olika saker. Nu så ligger de ju båda under intellekt, men på den, alltså vid den här tidpunkten så var det väldigt viktigt om det var healing power eller om det var spell power. Ska vara helt ärlig, inte det en tanke som roar mig just nu, att jag hade glömt bort det. It's too far away. I'm out of range. Faktum är att tanken gör det fel, men fördelen är att jag har en hunter ifall jag skulle bli allt för trött på att levla. Och ta lite dricka. Kan vara så att folk behöver lite mera buffs också. Min egen buff är bara 2 minuter kvar på. Men eftersom han verkar vara på väg att anfalla så känns det som att vi väntar med den saken. It's too far away. Varian, Pionera, Theory och så behöver vi dricka lite till. Ja, vi fick manteln också. Fuck. Har liksom inget behov av den. Så ska jag titta på mig själv också. Så. Det är tredje buffen och de där räcker i 30 minuter. Vi har varit här ett tag.
vi en disenchant på dem. Det har jag någonting. Där har vi weighted sap. Så, då har vi fixat det. Out of range. We need to get closer. It's too far away. It's too far away. Vi dingade, vi dingade, vi dingade. Vem, jag tror att jag rollade högst på kysten när du gjorde. Så ska vi reta upp honom. Ja, vi retade upp honom på rätt sätt i alla fall. Jag var orolig för att han skulle anfalla oss genom att gå runt hela jävla fartyget och dra med sig alla hans ton på vägen. Vilket hade varit hiskeligt. Open the chest. We need to get closer. Rätt bra saker här faktiskt. Och så är bältet kan jag behöva. Hade tur med den saken. Det är i för sig intellekt och inte... Spirit, fyra spel på manteln, definitivt. I'm out of range. It's too far away. Oh fuck. Out of range. It's too far away. Så den själv på bergen också så. Sådär. Det blir lite spam heal på det här, men... levde det där också, vilket var trevligt. Så, då ser vi till att dricka lite. Vi ser om Varian plockade med sig någonting. It's too
too far away. Vi lägger rätt hyfsat med pengar i alla fall. I'm out of range. I need to get closer. I'm out of range. Wow, föll ner. Fuck. Backade för mycket. It's too far away. Patrullen med kaptenen. Vi börjar närma oss slutet här, vilket är lagom trevligt. Det är nice. Nu kommer jag behöva ta en titt här. Vilken som är bäst. Därför får jag ta 11 spirit. Den där har bara 5. Jag kör green på den. Jag behöver inte den. Klassiskt.
tal om Staff of Westfall så borde det vara dags för den snart. None may challenge the Brotherhood. None may challenge the Brotherhood. At least. Out of range. It's too far away. Vi är lapdogs allihopa. Vi behöver stänga en större heal från här. Och sen så behöver vi ta en minor mana potion. Oh fuck. Fade. Alltså han kommer att dö, jag tror inte jag kan rädda honom. Stay down. Vilket är... Alltså jag förstår inte varför folk inte bara fokuserar på attarna. It's too far away. Ah, ja. Det funkar. Varian är rätt. Så, Varian. Vi får se om vi kan rädda Varian också. Jag håller på att ge dem rank 1 reviews här bara. Oh fuck, det här. Stay down. Oh, det här kan bli. Det här kan bli. Wow, vi fick honom. Vi fick honom med once. Cape of the Brotherhood, det är greed på den. Bara du vill kolla så att. I'm out of range. Vi restar folk också. Det där var väldigt, väldigt roligt. Nästa uppåt. Det hade inte varit världens största problem. Och sen unsent letter. To City Arch Alex. Yep. Nu ska vi bara hantera Cookie också. Cookie Monster. Out of range.
he runs away! Cookies tenderizer, vilket vi inte behöver. Och så skeppet från andra sidan med dess få överlevande. Och vi fick cookies tenderizer, nice. Då kör vi en liksom chant på den kontakt. Och så ut. Samma, inte samma väg. Nu ska vi bara bort till... Och som ni ser här så finns det dessutom lite sätt för dem att hindra folk från att komma in den vägen. Jag vet inte om man kan komma in i Deadmines den vägen. Det skulle inte förvåna mig om man på sätt och vis kunde hoppa in i Deadmines den vägen, men... jag tror inte det. I alla fall, här har vi Westfall, så det är bara att vi ska röra oss igenom Westfall och hämta vår belöning. Men det här har i alla fall varit Deadmines. Det har varit en rätt intressant upplevelse, så tro på det.